Det är det här med att kunna ge tillbaka till de människor som behöver mer hjälp. Och att det är en, man är handlingsinriktad. Man vill handla, man vill göra saker. Man vill inte bara sitta ner och diskutera och fundera på grejer. Jag kände det för några år sedan att jag tyckte att jag skulle kunna erbjuda allt jag har lärt mig under mitt yrkesliv. Ja, jag tror att man måste vara ganska upp för att se och kanske förstå andra kulturer. Jag tror att det behövs en god vilja för det första. Att man känner att man brinner för att hjälpa andra människor och få ett bättre liv. De vet att man är där för att hjälpa. Och jag har aldrig haft någon problem med att gå in på den lokala befolkningen och möta dem och sitta ner och diskutera med dem. De har alltid varit vänliga och blivit välmottagna. Mm. Hur brukar du bli bemött när du jobbar utomlands? Det är så intressant, för alla känner igen Röda Korset. Det är som, om inte de känner Röda Korset så är det halvmånen. Men det är i alla fall någonting med rött och kors eller halvmån. Och det är inget större problem faktiskt. Man behöver inte förklara så mycket vad man håller på med. Man behöver inte förklara vem man är och varifrån man kommer. Så det är oftast ganska tidig start. Mm. Och man jobbar intensivt för att komma ut på fält. Mm. För att vara på plats. Mm. Under hela dagen. Det kan bli knapphändigt med att man hinner äta en stadig lunch. Mm. Och så här, utan oftast är man tillbaka så ganska sent. Beroende också här på om det finns restriktioner. Mm. Så att det är en full dag, varje dag, under ett sånt uppdrag. Mm. Men är det lite mer av en krigs- eller krissituation, då blir det väldigt, väldigt hektiskt. Då kan man jobba 12 timmar om dagen. Och ibland blir det 0 timmar om dagen, för man är restrikterad, man får inte gå ut. För det är bomber som faller, så får man inte gå ut. Så sitter man bara på kontoret och gör absolut ingenting. Och det är andra dagar som man jobbar 12 och 20 timmar om dagen. Så det kan vara helt olika beroende på var man befinner sig någonstans och vad är situationen, hur det ser ut. Säkerhetssituationen. Hur brukar du bli bemött utomlands som Röda Korset delegat? Jag har alltid blivit väldigt väl bemött i både från andra organisationer, internationella organisationer som man sitter på möten med till exempel och försöker organisera ett speciellt arbetet, internationella arbetet för att kunna hjälpa till i det område man jobbar. Jag har alltid blivit väl bemött också gentemot när jag har jobbat med lokala ministerier och andra administrationer på plats i länder. Jag har alltid blivit väldigt väl bemött också i byar när man har kommit och försöker hjälpa till. Och även om det finns väldigt mycket frustration också många gånger hos människor som har varit med om både krig och naturkatastrofer, så blir man ändå väl bemött och människor förstår varför man är där och att man försöker hjälpa till. Så jag har bara positiva erfarenheter. Har du någon särskild situation där som har påverkat dig någon gång när du har arbetat? Något minne som du kan komma på? Det som var väldigt starkt var när jag var i Kirgizistan 2010 någon gång där. Då var jag hemma hos en familj och då hade vi en intervju med familjen för vi ville utvärdera deras behov. Så vi satt där, jag och min kollega, och diskuterade för en hel timme. Eller mer, det var 2 timmar. Och till slut så började mannen gråta när vi tackade honom för intervjun och allt det. Så mannen började gråta och tackade mig för tiden. Att jag brydde mig så mycket om honom. Och han sa någonting som var väldigt rörande för mig. Att tacka dina föräldrar för du existerar. För de gjorde dig så du kan komma hela vägen hit och hjälpa mig. Och ta min sorg. Och det var väldigt, väldigt vackert. Det är sådana grejer man får höra och man vill fortsätta jobba. För det är det belöningen man får. Det är när man ser, när man får höra sådana grejer.